Stäng inte alla störerna! Bara de jag säger till när du ska ta dem. Men håll i båten då, Gud, jag ska ju ombord också. Jag har ju alla stör. Ja, men det är inte bara du som ska iväg här. Då säger vi så, flickor, ni tittar noga upp allihop på Lars-Erik. Ta bort dig! Han kunde väl köra också. Du tog ju det.